Okej. Okay. Eftersom vi inte kan få, det är bara honom vi kan få gubbar på. Jag tänkte om vi skulle, vad heter det, levla upp alla rustningar. Skön gubbe där till vänster med röda tuppkammen där. Kanan. Sir Huber, the Liberation Army is here. Liberation Army? Against our 100,000 troops, you can hardly call them an army. Master Smutsen, we have spotted the enemy. They did number about 100,000. Impossible! How could that be? Most of the 100,000 must be monsters that my sister Windy conjured up. I will turn the monster from whence they came. Rune of the Gate, return us monsters to the netherworld! Försvinner den här stora blåa också. Sir Huber, the monsters are vanishing. What? It must be Lady Windy's sister. Don't worry, she'll never be able to defeat Lady Windy's sorcery. It's no good, I don't have enough power to defeat my sister! The Soul Eater, then what? You mustn't! You must have never used that rune! Inheritor of the Rune of the Gate, I will lend you power. Oh, Dragon Rune, lend your inhuman power, the power that tears the sky apart, to this person. Bam! Sir Huber, don't be afraid. Even without the monster, we're still at an advantage. Forward, march! Nu ska vi se här. The last battle. Vänta, nu ska vi se. Så, nu ska vi se här. This is the last but not the most difficult battle. Let's definitely use the Dragon Knights first. Följer vi command. Behold the power of my dragon. Jag vill inte åka dit på en sån här strid, utan jag vill ju ta bossstriderna kör jag naturligt, om man säger så. Use Kage. Leave it to me, sir. Ska vi så reda på vad de gör för drag? The enemy's next plan is bow attack. Vad var det som var bra mot bow då? Charge beats bow. Så nu ska vi charge, vi alltså våra charge attack. Vi boostar charge attacken för att göra mer. Så. By the honor of Maximilian's knights. Vi hann inte ens fram innan det började flyga en massa änglar i luften. Tänk om du skulle stå här 12 000. Det hade varit episkt. Ja, jag vann en så liten vinst där. Please let me take care of it. Nu ska vi se. Huber's charge. Magic beats charge. Children of the Rune. Vi har dödat typ nästan 12 000 på två attacker. Där gick ju 5 000. 9 kanske det var. Strunt samma. Ninjas! Är det sista attacken nu då, kanske? The enemy's next plan is magic attack. Bow beats magic, står det.
Forest Protectors! Show what you can do with my arrows! Sista också! Sista också! Ah, kom igen! Det är typ någon enstaka hundring kvar. Nu kör vi bara charge attack så hoppas vi att det går. I swear by my sword that I'll defeat you! Ja. Ah. 393 mot 14601. De där 393 gjorde bra damage. Congratulations, we won! Nu ska vi se. Det är en hel del kvar här faktiskt. Får lov att säga. Eller jag tittar på fel ställe. Då ska vi se. Så, okej, det är inte super mycket kvar. This is the end of this country. Oh well, I won't miss it much. Har vi han med dvärgen där. Commander Smutsen, I was just in time. Kommer dvärgen till undsättning? Han har vi aldrig kunnat rekrytera förut. My name is Hanzo, leader of the ninjas of Rokaku. We hid out in the field until this moment arrived. När vi hade vunnit, då kan... Chief Hanzo, you survived! Yes, but we had to keep it a secret, I'm sorry. Oh no. You have come far, Commander Smutsen. We of the Warrior Warriors have come to give you a hand. It has been a wonderful war. It has been a long time since we had such a big one. Our father, Cliff the Crusader. Hey, Smutsen, we don't have time to hear the old man's stories. Let's charge into Greg Minster. Here we are, Smutsen, back in Greg Minster and under very different circumstances from the time we escaped. Now all we have to do is take the Emperor Barbarossa said. Let's do it, Smutsen! Smutsen, I mean, Commander, take me with you. I want to avenge Odessa's death. With my own hands. Så. Och vi ska ha Pan också. Vad har vi? Kage gillar jag. Även fast han inte gjorde så mycket damage senast. Men han har ju Lightning Rune. Då ser jag. Vem är den sista gubben vi ska ha nu då? Cleo har ju Water Rune som ändå är heal. Jag tänker, vem var, vilka är det vi har haft? Krim? Nej. Humphrey? Nej. Inte Hicks. Clive, Crowley, Cyclone Rune, den kort där. Range, Water Rune, Short, Kasumi. Ska vi köra Kasumi? Milia. Hon har ingen rune. Pesmerga var ju skräp. Har vi Sansuke, level 1, det är bra. Ska Milia följa med oss? Vem var den andra här? Vi kör Kasumi istället. Add to the party. Så. Although the Imperial Army has defeated the Emperor himself, he were a powerful man. Cough, cough. Master Matthew, don't strain yourself any further. You shouldn't be outside. Smutsen, please fulfill my sister Odessa's dream. Det är så skönt. Det första vi gör bara, vi drar därifrån. För nu ska vi ju shoppa lite. Lite medicin så där. Vi ska uppgradera vapen. På de viktiga i alla fall. Mega medicin 3.
ser. Okej, vi ska droppa lite grejer också. Vänta, vi hade... Allting var perfa nästan. Vi ska droppa lite grejer. Nu har vi köpt medicin. Hoppas det räcker. Drop off. Improve, yes, Charpen. Smutsen är full. Victor är full. Flick och Pan. Kasumi, Big Sakura. Tänkte att alla skulle vara level 12 i alla fall. Max Sakura. Får vi dunka upp Flick. Pumpar upp Flick Max. Och sen tar vi jämnt fördelat på de här sista tre, så de får level 13 då. Nu har vi. Perfekt, banen till. Då har vi gjort vårt jobb här, känns det som. Skulle kunna se till att de får lite bättre typ armor eller något sånt här. Vi stayar, vi savear och sen är det dags att döda The Emperor. Kommer vi in 18 och en halv timme, öppen något sånt där? 18:15. Ja, det är inte 2 timmar kvar av det här spelet i alla fall. Vi har spelat lite effektivare än, vad heter det, de på How Long to Beat. Greg Minster! Bara kolla vart vi... Vänta! Vart är vi någonstans? Har jag sumpat bort min... Nej, där. Nu, nej, nu, nu. Nu är jag brett, så. Ska vi springa in i alla hus här nu? Vi kanske... Nej, it's locked, okej. Okay. Jag tänkte, vi bodde ju i ett hus här uppe. Typ det huset. Det var också lockt. Det var... Jo. Okej. Undrar varför det huset gick att gå in i. Spännande. Då kanske vi kan gå in. Ja, du jobbar fortfarande grymt. Strångt.
Why, welcome! Så där någonting. Det går nu fightas vi. Eller, här. Eingide, how have you been, Smitten? I remember now, you're the one who let us go when we were disguised at the fortress of Quaba. Yes, and I believe your name was Stolteheim Reinbach den tredje. What do you want? Please let us pass. I can't, I am an imperial general. The imperial army is virtually finished. Please let us through, I owe you one, and I would hate to harm you. Åh, nej! Nu har inte jag placerat de här i rätt ordning. Over my dead body. Det är egentligen bara en som är fel här, okej. Okay. Smutsen och Pan ska byta plats egentligen, okej. Okay. Kanske går ändå. Vi bara free will, vet du. Alla får använda mega medicin på sig själv, förutom Smutsen, för att han hade så mycket hälsa. Så. Hoppas att det går, att Flick hinner. Ja då. Igen! Nu dog vi typ två. Okej. Är det så här du ska ha det? Super mycket damage. .324 var inte det bästa. .1500, det var bra. Vi ska använda en judgment till här. Om vi kan. Kom han dö. Kolla nu när han dör. Jag hoppas på det. No! Vi får skylla på att vi hade gubben på fel position där. Han har inte någon attack som gjort över 300 på honom ännu, så vi får hålla tummarna att det här kan gå vägen. Det var nära.
Vi ska köra en... Så, heal, han, attack, 256. Nu kanske vi får iväg i alla fall en attack här. Ja, jag verkar i alla fall. Yes! Ingen har gjort 324 ännu, så vi kör en attack till bara. Aj! Åh, det var en bra krit! Okej, vi måste ta en till. Så hoppas vi på att vi kan få iväg en attack till eller två innan det är game over för mig. 331 attack. Dö nu, du! Okej, då har vi ingen val nu. Fight! Item, medicin, så. Vi kommer dö. Om inte han dör nu, då är det game over. Det hade varit så skönt. Jag bara känner hela kroppen. Tänk om han dör nu. Yes! Yes! Woo! Yes! Ah, fuckers! Eller ursäkta. Beefcake! Beefcake! Sådär ja! Emperor Barbarossa, I shall go ahead. Så ska jag... 10 hälsa kvar. Uff. Det är inte bra för hjärtat. No, this is wrong. Yes, he was wrong. But just as some things can be right and useless at the same time, I can't something be wrong and priceless. Nej! Oh. Först måste vi formatera om det här. Så. Utefallat. Vi bara... Rest at the inn. Om vi kan. Just för att få... tillbaka våra magier. Det gick inte. Okej, locked. Då drar vi härifrån då. Då får vi använda blinking mirror. Åh, shit. Det var en pash. Åh. Herregud. Ja, varför? Jag skulle ta till second floor. Jag ber om ursäkt. Även fast det här var helt rätt så vill jag till second floor. Jag vet inte varför. Där nu har vi massa magi eller medicins här. Nu ska vi se. Medicin. Bra. Ja, okej.
om jag får säga mitt här nu, så kommer jag, när det blir, när vi möter Emperor Palpatine, men Barbarossa eller vad heter han, då ska vi inte kanske bara köra free will i början, utan verkligen köra benhårt. Full force framåt, använt allt special shit vi har på en gång. Typ. Vi får hoppas på det. Att det är liksom... Oh, skönt. Ja, vi är på väg mot slutet. Det är bara det jag kollar här nu. Vi är på väg mot sista. Okej, Colossus. Ska du ställa till problem nu eller? 500-ish. 7. 1300 HP-ish. Då dog han. Bra ställe att liksom grinda på. Om vi vill. Okej. Okay. Sådär någonting. Ja, ah, skönt. Åh, vad nöjd jag är över att jag klarade fighten typ när det var 10 HP kvar. Min absolut sista attack jag skulle kunna göra och bara dominerar in den. Väldigt där. Brrr, låter väldigt så obehagligt tycker jag. Så. Där var trappan. Vi ska bara uppåt. Jag misstänker att vi ska upp så långt det går. Jag misstänker att det... Åh, oh, schysst. Oh. Nej, 1100. Skön krit. Ja, när jag avslutade igår så var det alltså typ 2 timmar kvar spelet skulle jag gissa på, om allting går vägen här. Och då känns det ju skönt att jag inte spelade igår, för då hade jag spelat klart spelet igår. Som jag hade hoppats på innan, då hade vi suttit, alltså då är 3 på natten. Åh, vad skönt då. Med 800, men jag misstänker här att om jag inte hade haft alla stjärnor samlade där inför sista fighten, jag tänker då hade Gremio kanske inte återuppstått. Okej, okay. Nu är jag lite förvirrad. Där var kungatronen, vart är det vi ska någonstans? De gör ju inte mycket damage i alla fall. En hunding sådär, det är ju inte superfarligt attack. Ja, Viktor måste få lite hälsa. Så om allting går vägen här, då kommer jag kunna säga att jag äntligen har varvat psykoden. Yes.